Carl Rosén, vd för Aktiespararna. Nu klockan ett idag, då öppnar kongressen. Hur är känslan? Nej, det känns väldigt bra. Det är kul att komma till kongress där vi för första gången på 14 år faktiskt har en tydlig medlemsökning. Vad känner du blir viktiga frågor i den här kongressen? Jag tror att det handlar väldigt mycket om hur vi ska få ordning på vår ekonomi. Det är fortfarande så att för att vara en sparorganisation så har vi inte tillräckligt bra ordning på ekonomin. Så det kommer vi ha mycket diskussioner om. Vi håller till i Karlstad i år på CCC. Hur många delegater är samlat ungefär? Vi blir totalt nästan 300 personer och det finns delegater från mer än 120 lokalavdelningar. Så det känns väldigt, väldigt kul. Och den här kongressen kommer man i år, liksom i fjol, kunna följa via webben? Absolut, den finns på webben och den kommer att ligga utlagd på våran sajt också. Och det hela startar alltså klockan ett, ja. Så vi hoppas att så många som möjligt tar chansen att hänga på. Absolut. Precis. Jag säger bara lycka till idag. Ja, tack så mycket. Tack.